Först och främst är förvärvet av Onyx en möjlighet för oss att stärka våra positioner inom trauma och spine, vilket är vårt fokusområde inom ortopedi. Över tiden så ser vi självfallet möjligheter att via den plattformen det ger oss expandera även inom andra segment. Men initialt fokus är självfallet på trauma och spine. Ja, vi har i vår överenskommelse har vi nya anställningsavtal med både Patrick och Jody då, som har varit VD och teknisk chef på bolaget och tidigare ägare. Det är Patricks föräldrar som var grundarna av bolaget och Jody och Patrick tog över bolaget för ungefär 10 år sedan och har drivit det väldigt framgångsrikt efter. Vi är väldigt nöjda med att vi har kunnat knyta båda de här två kompetenserna till oss för att möjliggöra den kontinuitet som det skapar åt företaget. Vi går ju inte ut exakt med hur vi finansierar, men självfallet är den kassan vi tillskansade oss efter försäljningen av Fixturlaser en del av vår likvid. En del är lånefinansierat och en del är från kassan. Vi tycker att den marginal som Onyx har är en god marginal, vilket är en av anledningarna till att vi valde att förvärva det här bolaget. Vi vill inte köpa ett bolag som stod inför stora strukturella förändringar. Vi jobbar dock ständigt alltid med att försöka förbättra våra marginaler inom alla enheter vi har i koncernen. Orderingången i vår värld kommer vara lite ryckig mellan kvartal och man måste alltid se på de långsiktiga trenderna. Det man kan säga är att vi mäter orderingången i Q1 i nedgången är en variant av Q1 från 2014 som var ganska exceptionellt starkt då, där vi var över 20% över orderingång mot försäljning i Q1 2014. Det är en del av förklaringen. Den andra delen är att vi jobbar kontinuerligt med att reducera ledtider till våra kunder, vilket resulterar i att våra kunder lägger order på kortare intervall. Och då får vi, när övergångarna sker, en lägre orderingång inom den rapportperioden. Vi är inte bekymrade över den här nedgången i orderingång, utan vi ser med tillförsikt på framtiden. Tittar vi på den tillväxt vi hade under första kvartalet som var 12% valutajusterat, så tycker vi att vi står välrustade inför resten av året med den starka orderingång vi hade från förra året. Vi är idag inte bekymrade över den här orderingången. Det enkla svaret vore att säga ja, men jag tycker att vi har haft en exceptionellt stark Q1 och jag bedömer inte att den starka tillväxttakten vi haft i Q1 är uthållig under året. Vi tror dock att vi kommer ha en betydligt starkare utveckling på egna produkter än övriga verksamheten. Och det ligger lite i de satsningar vi gjort och de investeringar vi gjort på att utveckla de här produkterna. Men jag skulle bli förvånad om vi ligger på den väldigt höga nivån, över 100% tillväxt när vi summerar året. Jag tror dock att vi kommer ha en väldigt god tillväxt på de egna produkterna.